Slutspelsjakten blir allt mer intensiv. Viktiga matcher i elitserien. Gamle guldmakaren Curre Lindström vill ta över Tre Kronor, men anses vara för gammal. Ny framgång för Sven-Göran Eriksson. Lazio upp i serieledning i Italien. Rekordjakt i SM. Kajsa Bergqvist mot nya höjder. Och var hamnar Kung Sune på kanon- och kalkonlistan? God kväll. Två svenska friidrottstjejer har i vinter på allvar etablerat sig i den absoluta världstoppen. Både Kajsa Bergqvist och Erika Johansson har gjort resultat som gör dem till medaljaspiranter vid inomhus-EM om 3 veckor. Idag fortsatte Kajsa att jaga höjden 2 meter vid SM i Bollnäs.